Filip Morsson, det är mindre än 2 dagar kvar till premiär mot Lunds BK. Hur är nerverna idag? Ja, nerverna känns bra. Jag har inte tänkt så mycket på matchen faktiskt. Det är mer att det liksom går på automatik. Man kör på, man tränar på och sen när dagen kommer då får man ta det då. Så att, jag tycker det känns bra. Om du kort summerar 2017, hur vill du summera den? Fruktansvärt trevlig säsong. Både personligt och rent för laget. Vi överträffade förväntningarna. Det gjorde vi. Vi ville ligga topp, men att vinna division 2, det var ju väldigt bra. Så att fruktansvärt nöjd. Du har trott att din ringa ålder gjort en fantastisk målvaktskarriär, men har det alltid varit givet att du ska vara målvakt? Nej, det har ju inte det. Det är som jag sagt till många att det börjar med att jag orkar inte springa. Så att det var så det började. Jag orkar inte springa, ställer mig mål. Sen har det gått på vilja sen dess. Så att det har gått bra. Det tycker jag. Hur vill du summera din karriär hittills? Du är ju trots allt rätt ung som målvakt i division 1. Ja, nej, det har väl gått med raketfart. Det har gått snabbare än vad jag trodde. Men jag har jobbat hårt och det har tagit mig hit. Så att vi får se hur långt det räcker. Dina personliga tankar och funderingar för året som? Personliga tankar kan vi börja med att det är att göra så bra ifrån, alltså så bra man kan ifrån sig. Och sen, ja, som sagt, vi får se hur långt det bär. Och för lagets skull så ska vi kämpa för att hålla oss på en bra placering i tabellen. Det tror jag vi kommer lyckas med. Lunds BK, som sagt, i helgen. Hur ser det ut inför den matchen? Ja, det ser bra ut. Vi har väl inga seriösa skador. Och vi kämpar på som vanligt. Och liksom, ja, vi är laddade. Absolut. Så det känns bra. Hur slutar matchen? Vi vinner. Det finns inget annat att säga. Vi måste tro på det. Det gäller alla matcherna hela säsongen. Så att det kommer att gå bra. Vi vinner den matchen.